liksom helt ljudlöst när man går igenom morötter. Hej, Johan från CLEANCUT. Då ska vi kika på Katayama. Och det här är Sajis lärling som har gått iväg och gjort sin egen serie. Sjukt härlig, rustik, gedigen kniv. Väldigt tunn också för att vara alltså, så pass rustik. Det är en väldigt hård etsad VG10-kniv. Så att man har struktur i damaskusen. Men på samma gång så är den polerad också. Väldigt tunn och väldigt, väldigt skarp i kartongen. Helt galet vass. Skön balans. Den väger nästan ingenting den här kniven för att vara så här pass stor. Ganska styv i bladet faktiskt. Väldigt styv i bladet om jag får korrigera mig själv lite grann. Den skär ju otroligt snyggt. Och det är liksom helt ljudlöst när man går igenom morötter. Det är helt magiskt. Helt tomat. Ska vi köra tomattricket också? Åh, kolla! Alltså, out of the box sharpness, guys. Det här är fan... Det här är nice. Och råvarusläppet i den här är skitbra. Alltså, potatis och stärkelser. Det är... titta! Det är helt sjukt! Grymt bra kniv! Klart vi ska hacka lite lök här också, hörni. Skärvan av roten. Men, alltså den bettar på en gång. Jag är positivt överraskad. Det är grym det här. Så, om vi ska sammanfatta här då. VG10-kniv, 60-62 hårdhet, hårt etsad, strukturbladet, tunt blad, välbalanserad, väldigt, väldigt trevlig kniv och otroligt skarp i kartongen. Sjukt prisvärd. Härligt va?